Ja, nu är vi inne i slutskedet av matchen tror vi. Och det är väldigt spännande. Det står 1-0. Där vi dominerade matchen i början rätt mycket. Men ja, så blir det sådär lite nervöst när man tittar på klockan och så. Då blir det lite anspänt, så att nu är det faktiskt så att det står och väger lite grann här. Och vi hoppas ju att inte en slumpboll ska avgöra åt ändra hållet naturligtvis. Men ja, det är nervöst nu både på plan och på bänk lite grann här. För det är klart att en semifinal är ju alltid en semifinal. Och ja, då vill man ju klart spela en match till. Det är väl mest det. Ja, Sigrid är ju säkerheten själv. Ja, vi återkommer med slutresultatet här.